Johannes, jag ringer från Göta Energi. Jag har inget helt kort angående el och passar över det. Nej, nej, det är inte riktigt så. Det är pappa som har koll på det. Hej. Samma här då. Vet du vad, Hannes? Jag ljög! Okej, hur man gör arvhämningar på en arm. Oj, där var min Instagram. Bäst man kollar på det. Nej, men först måste man kunna pumpa en hel del vanliga armhämningar. Och sen så ska man spana in den här. Hur man gör armhämningar med klapp. För att man behöver den explosiviteten för att klara armhämningar på en arm. Så, nu kan ni det. Nej, men ja, såklart så måste jag vara en hel del. Spana in en film och så kommer ni se hur ni ska göra. Sen är nästa steg att dela på benen. Ta den ena armen, den du vill köra på. Vriden så du pekar åt sidan. Och sen så lägger du den ungefär i mitten. Det känns lite ostadigt där kanske. Därför tar man sin andra hand om man har två händer. Hjälper till med den bara lite grann så där med fingertopparna i sidan precis så där. Så får man liksom lite extra hjälp. Andra sidan också. Om man inte vill se ut så här. Sen kör man med fyra fingrar. Och så bara ökar man neråt hela tiden. Fyra fingrar, försök prova på det. Så träna på det i kanske några veckor eller vad man nu gör. Tre fingrar efter det sen. Så pumpar man på med tre fingrar. Sen går man neråt. Två fingrar efter det. Pumpa på två fingrar. Det är ju så här snabbt att gå och lära sig. Ett finger. Det är det sista steget. Och när man kan ha ett finger, då försöker man. Och så kanske man failar. Men ja, här är jag väldigt trött. Så här går det lite trögt. Men det går till slut efter det. Det är på det sättet man lär sig allra bäst. Och nu ska ni få se mina favoritarmhämningar. Idag på gymmet är jag fabulous.